som regeringen kraftfullt fördömer. Irans attack mot Israel är orimlig och den redan försämrade säkerhetssituationen i regionen riskerar att eskalera och medföra mycket allvarliga konsekvenser. Och vi har också uppgifter om att Iran har beslagtagit ett fartyg idag. Det är också oroväckande. Vi följer situationen mycket noga från regeringens sida, både i FN och också naturligtvis i EU, där vi står bakom vad den höga representanten Josep Borrell har sagt på EUs vägnar om detta, där han också har fördömt den här attacken från Iran mot Israel. Det var till viss del en väntad attack. Hur kommer Sverige agera nu i det här mycket, mycket spända och sköra läget? En viktig uppgift för regeringen är också att se till att våra svenskar i regionen mår bra. Och vi uppmanar dem att följa de lokala myndigheternas anvisningar och råd och också läsa ambassadens reseinformation för att hålla sig uppdaterade. I övrigt så är det viktigt från regeringens sida att samarbeta med våra partners både för att få information om vad det är som händer, undvika spekulationer och också arbeta tillsammans med andra för att deeskalera den här situationen så att vi inte får ett storkrig i regionen. Vad vi kan göra, det kommer vi också att göra. Vet vi någonting om hur svenskar i regionen har det just nu? Har ni varit i kontakt med ambassaderna? Ja, vi höll redan igår ett krismöte och samtalade med ambassadpersonal i regionen. Och vi vet hur läget ser ut i stort och vi vet också att bedömningen är att det är ungefär 3000 svenska medborgare som befinner sig i Israel för närvarande. Hur ser du på riskerna då för en eskalering? Ja, de är ju stora. Samtidigt så har vi ju hört uppmuntrande signaler från USA om uppmaningar till Israel att då inte i det här läget räkna med hjälp från USA. Och det är ju en signal som är viktig. Det andra är ju att vi alla naturligtvis behöver tala med tydlig och klar styrka mot Iran som har genomfört det här anfallet, som är helt enkelt någonting som måste fördömas. Det kommer hållas ett blixtinkallat möte i FNs säkerhetsråd i kväll svensk tid. Vad kan komma ut av det, tror du? Förhoppningsvis, även om du naturligtvis vet att det har funnits starka låsningar i säkerhetsrådet under de senaste månaderna och åren, både när det gäller Ukraina och när det gäller Gaza. Men förhoppningsvis så borde kunna komma ett tydligt uttalande om att den här attacken från Irans sida mot Israel är orimlig. Men det beror på stater som Ryssland och Kina, som tyvärr står nära Iran och som ju är permanenta medlemmar i säkerhetsrådet, hur de staterna agerar.